Det var väl en glad gubbe som tittade på er bakom klockan idag, va? Antingen var det ett kastrullock han hade på huvudet eller också var det en bask i den där platta mössan. Hej ska jag väl säga också förresten, och hej igen till er som tittade på barnprogrammen här i tvåan idag. Och välkomna till de barnprogram som vi ska visa idag, som är tre stycken. Först Tralla och sjung och så två omprogram. Om igen som handlar om granen och Om att börja om som berättar om Lotta som ritar en teckning till Lasse som sitter i fängelse och som får ledigt för att hälsa på Lotta och hennes mamma. Det är alltså de barnprogram som vi ska hinna med idag, och först och främst alltså Tralla och sjung för åttonde och för sista gången. Och ikväll ska vi ta och sjunga visor som är gjorda av Alice Tegner tillsammans med Titti och barnen från Lena Holm. Gamla kära visor kommer nog många vuxna tittare att säga. Jag till exempel.